företag att det behövs ju aldrig att man kommer hit på lite bestämt väl kommer tillbaka och är besökta som kommer till Norge vad det är för någonting så här nu Myrbergsrallyt som äger rum ska en hund av polonäs som är deltar i år och har en fika på oss här på Norberg.